Nu är det dags igen. Ja. För nästa drömgarage. Precis. Idag ska vi besöka Kent som har förenat på något sätt nytta med nöje genom att placera sitt hobbygarage precis i anslutning till jobbet. Ja, men precis. Han har liksom skapat en vardag där han är omgiven av sina hobbybilar. Dygnet runt kan man säga. Ah. Det blir kul. Ja. Välkomna till vårat drömgarage. Hörrni, tack för att vi fick komma till ert eminenta garage. Ja, verkligen. Ja, det är jättekul att ha det här. Berätta Kent, vem är det som du har bredvid det här då? Ja, det är min kompanjon Johan. Ja, som ni har startat verksamheten tillsammans. Det är ni två som kör den här verksamheten kan man säga. Jajamän. Och berätta, vad är det för verksamhet ni har här? Vi kör en hotellverksamhet, eller motell ska vi säga. Klassiskt amerikanskt motellupplägg. Precis. När man kommer och ser hur ni har byggt upp det här konceptet så är det ju otroligt imponerande. Det är alla de här små detaljerna som man ser på motell i USA. Det är det man hittar här. Det kan väl vara att vi har varit där några gånger och sett lite hur man kan ha det och parkera bilarna utanför, lite så. Ah. Ja. För de allra flesta så är det så att man ägnar väldigt mycket tid på jobbet och sen ska man försöka vara hemma. Och har man tur så får man lite tid i garaget. Men ni har ju liksom lyckats kombinera det där på något sätt. Vad kommer bilarna in i liksom? Bilarna har väl hängt med ända sedan jag var liten grabb. Uppväxt upp i Rättvik och där är ju bilmäckat liksom. Mm. Men tanken från början det var att ni skulle inkorporera liksom era drömgarage precis där ni jobbar. Nej, det har liksom växt fram. Det har växt fram. Men vi har ju hållit på och byggt på det här sedan 2006. Ja. Vi skulle ju ha någonting roligt i lag med det här. För jag jobbar 7 dagars veckor i många, många år nu. Ja, för att bygga upp på allt. Ja, det är ju det. Och jag menar, vi har jobbat väldigt mycket själva och nu har vi väl kommit till en punkt där vi har tagit in anställda och så här. Så nu kan vi ägna oss lite mer åt vårat drömgarage. Ja, fantastiskt. Ska vi kika lite på bilarna? Ska vi gå runt och kolla lite? Ja, kan vi. Ja. Ja, det här är ju en brutal. Det här är ett monster. Ja. Ska vi börja med hjärtat i bilen? Ja, hjärtat är ju då från en 10-ans Mustang. Det är en SVT då, en överladdad motor på 5,4. Som satt i Supersnaken va? Den satt i Supersnaken, så det här är väl det värsta de hade byggt då, 2010 då, Ford. Så vi lyckas få tag i den här i staterna och ja. Och lacken är en Ferrari-lack? Jajamän. Eller en Ferrari-färg? Ja. Det här är så jäkla ballt. Ja, det är det verkligen. Syboinredning. Vad är det för ratt som sitter i? Det är ett custom hopkok av. Vi gjorde faktiskt ordning originalratten till den här, men det kändes lite gubbigt i den här bilen. Så den där är handgjord om man säger ratten. Gammal och ny samtidigt liksom. Ja. Vi hoppar till nästa bil. Ja, det här är, jag kan inte låta bli, men det här är formerna på den här bilen. Jag tycker den är helt magisk. Ja. Så den här lyckades vi förvärva för några år sedan från Ohio. Ah. Var den sänkt i tak och sådär när ni fick det hem? Det var det han var. Mm. När vi hittade han på annons, då var taket nersänkt. Och sen har vi ju målat om han och inredning och motor, växellåda, bakvagn. Ja. Är det svärmors säten här inne? Nej, svärmor får inte åka med. Du, det här är ju min favorit i samlingen. Ja, den här byggde jag för många, många år sedan. Och den har inte blivit direkt åkt så mycket med, utan den har ju också varit att figurera lite i tidningar och på Elmia. Mm. Det finns ju vissa bilar som typ Rivieran, typ 64, 65 där, som det krävs otroligt lite för att det ska bli en full-blown custom. Ja. Och det handlar bara om att sänka den lite för att den ska bara sätta sig. Ska vi kika in i grisdelen då? Den är, grisdelen den tycker jag är lite vad fan, jag har ju varit i ditt garage. Här alltså. Där ni får vara lite smutsigare. Ja, ja. Vi måste
måste ju ändå börja med själva ytan här. Här har vi ju arbetsskåp, förvaring, riktiga arbetsbänkar, dubbla lyftar, en tvåpelare och en fyrpelare. Jo, men bara den här delen är ju många drömgarage. Ja. Hur mycket tid tillbringar ni här i garaget? Vi är ju här måndag, fredag. Ja. 10 timmar om dagen. Mm. Mm. Men det har blivit lite mindre faktiskt, för nu har vi personal. Mm. Vi kan ju grotta ner oss i det här på dagtid, så det känns ju... Det är därför som det här är så intressant, ur ett drömgarageperspektiv. Därför att jag tror alla känner igen sig så här, att man inte hittar tiden som man behöver där man vill tillbringa i garaget. Nej. Ska vi haffa Johan och kolla lite på hojen i fönstret? Ja, det måste vi göra. Kolla också. Ja. Johan, jag känner att jag kan liksom inte riktigt dra härifrån utan att få veta lite mer om den här jättefina Norton-hojen. Vad är det för någonting? Det är Norton från cirka 37 tror jag. Mm. Kentas pappa ställde väl undan den här under kriget då, för att då fick man lämna in däcken. Så den gömdes i en lada ute på Ljusterö tror jag. Och där stod den då tills Kenta fick den som liten pojke. Ah, okej. Okay. Så det är gamla däck. Kul också, kul också med att den har lite historia så. Ja, jag visste det. Satte ni ihop den här för några år sedan, eller? Ja, den har legat i lådor. Och sen, ja, vi satte faktiskt inte ihop så mycket. Det var en gubbe vi hjälpte med ett garage. Och så var det lite bytestjänst. Ah, ja, ja. Så den är väl inte riktigt klar än. Det fattas lite små prylar som har försvunnit under åren. Den ser ganska komplett ut. Ja, den är väldigt, väldigt fin. Tusen tack för att vi fick komma. Ha det grymt.